favoritfärg? Blå, lila, rosa! Förutom de färgerna? Svart. Men jag vet inte vad den heter, den är så här peachfärgad, så här rosa fast orange. Visar den naglar? Såna här naglar, så ja. Den färgen är min favorit. Ja, ciris. Aprikos. Min är svart. Ja. Och min är svart. Och din är svart. Ja. Okej, vad har du mer? Favoritlåt just nu? Oh, Bye Bye Baby Boo, of course. Ja, Bye Bye Baby Boo. Våra nya, som inte har kommit än. Då måste vi höra det också. När kommer den? Det kan vi inte svara på just nu. Men den kommer lagom till sommaren. Oh. Den kan man lyssna på knäjan. Okej, och jag hörde ni snacka om